Hej och välkomna till oss på Näringslivets producentansvar. Jag heter Mikael Edenqvist och ansvarar för försäljning och producentservice här. 2025 ökar förpackningsavgifterna för privat bruk. Det har vi informerat om i vårt nyhetsbrev och på vår hemsida den 29 augusti. Dagens inspelning är en förlängning av den informationen som gör att ni har möjlighet att ta med er informationen in i er organisation för att beskriva vad som sker kring avgifterna. Idag kommer vi att fokusera på bakgrunden till förpackningsavgifterna för privat bruk och varför de ökar. Förpackningsavgifterna från 2025 och en prognos för avgifternas utveckling framåt. Men när det gäller förpackningar för annat än privat bruk som bland annat finansierar verksamhetsinsamling behöver vi mer underlag och ber att få återkomma vid ett senare tillfälle för prognos. Slutligen har vi några råd kring hur ni kan påverka er förpackningsavgift. Syftet med förordningen är att minska mängden förpackningar och när förpackningar ändå behövs kräver de att i större utsträckning ska de utvecklas till att vara mer återvinningsbara, återanvändbara och fria från miljöfarliga ämnen. Producentansvaret är en lagstadgad skyldighet och det innebär bland annat att när ditt företag sätter en förpackning på den svenska marknaden har du som producent ett ansvar att bekosta insamlingen och återvinningen av den förpackningen. Nu gör vi en kort överflygning kring de förändrade systemkostnaderna som leder till de högre förpackningsavgifterna. 2023 så bestod systemkostnaden av att finansiera insamling från invånare. I huvudsak skedde insamlingen genom återvinningsstationssystemet. Kostnaden var ungefär 1,5 miljard. Sortering och insamling fastighetsnära, det fanns. Hos cirka 2 miljoner hushåll som betalade den servicen själva via den kommunala avfallstaxan eller till en avfallsentreprenör. 2024 när den nya förordningen trädde i kraft, då överfördes ansvaret att finansiera den fastighetsnära insamlingen till producenterna samt en utbyggnad utav den. Systemkostnaden är nu uppe i runt 3 miljarder. 2025 byggs fastighetsnära insamling ut och kommer nå en kostnad om ungefär 4 miljarder kronor. Därför genomförde vi avgiftsjusteringar för 2024 och nu även för 2025 då ni som producenter ska kunna stå för den här kostnaden. Under 2025 beräknas fastighetsnära insamling för villor öka från 30% till 50% och för flerfamiljshusen ökar det från 60% till 75%. Det innebär att implementeringen är genomförd till cirka hälften. I slutet av 2026 så ska utbyggnaden av fastighetsnära insamling vara helt utbyggd. Insamling av förpackningar på populära platser har börjat implementeras. Och kostnaden för insamling och återvinning är nu uppe i 5 till 6 miljarder. Och det kommer i sin tur att kräva fler avgiftshöjningar, vilket ni snart kommer att se i vår prognos. Runt 2027 förväntas kostnaderna plana ut, men kan öka om det kommer nya krav eller om inte återvinningsmålen nås. Som vi ser innebär det här kraftigt ökade kostnader under åren, men det ska också leda till att insamlingen av förpackningar ökar. Framförallt på plast och papper. I de kommuner där man tidigare infört fastighetsnära insamling har man sett att invånarna sorterar ut mer förpackningar när de får nära till kärlen. Och det gör att i sin tur kan mer material återvinnas och på sikt kan det leda till att Sverige når de nationella återvinningsmålen. För att beskriva vad förpackningsavgiften för privat bruk går till delar vi in dem i två huvudsakliga delar. Vi har dels kostnaden för kommunernas insamling av förpackningsavfallet hos invånarna och fastighetsnära insamlingssystem. Det består av fastighetsnära insamling hos hushållen, återvinningsstationer, återvinningscentraler, så kallade lättillgängliga insamlingsplatser och framöver även insamling på populära platser, det vill säga gator och torg. Ersättningen till kommunerna för insamling av förpackningsavfallet det regleras av en föreskrift och i praktiken består den till största delen utav fasta kostnader. Den utgör 70-80% av den förpackningsavgift som du betalar.
De resterande 20-30% av förpackningsavgiften det går till att hämta förpackningsavfallet i kommunerna och materialåtervinna dem. Här har vi mest rörliga kostnader då kostnaderna hänger ihop med volymerna. Den här delen ansvarar vi som producentansvarsorganisation för. Så vad gör vi mer för dig som producent? Jo, vi säkerställer en effektiv logistik och transport för att hämta materialet i kommunerna. Vi har strategiska samarbeten för högkvalitativ återvinning. Vi följer upp kommunernas implementering av fastighetsnära insamlingssystem och för en dialog med Naturvårdsverket. Vi tar också fram designriktlinjer för förpackningar och verkar för mer återvinningsbara förpackningar. Och vi differentierar också avgiften så att materialåtervinning premieras framför energiutvinning. Innan vi går vidare med avgifter och prognos så ska vi titta på hur vi sätter avgifterna. I grunden så sätts förpackningsavgiften baserat på kända kostnader för insamling och återvinning. Såsom kommunernas utbyggnad utav fastighetsnära insamling som slår mest på avgifterna. Men också kostnaderna för hämtning i kommunerna och återvinningskostnaden. Utbyggnad utav insamlingsplatser för verksamheter. Volymer av förpackningsmaterial som kommer att sättas på marknaden. Och en materialintäkt som går tillbaks till avgiften som en reducering utav den. När vi sätter avgiften så utgår vi från att varje materialslag ska bära sina egna kostnader från insamling till återvinning. Alla anslutna producenter betalar sin del av kostnaderna genom samma avgiftsnivå för samma typ av förpackning för alla producenter. Vår verksamhet den bedrivs non-for-profit och vi har ingen vinstutdelning. Vidare är vi öppna och transparenta med hur avgifterna sätts och vad som påverkar dem. Därför har vi till exempel all vår information på hemsidan och även den här inspelningen. När det gäller avgifterna i detalj för 2025 kan ni läsa mer om dem på vår hemsida. Och vår ambition framåt det är att justera avgifterna en gång per år i januari. Och det innebär i praktiken att vi publicerar avgifter 3 månader innan årsskiftet. För att underlätta i ert budgetarbete har vi skapat en prognos för ett kommande års förpackningsavgifter för privatbruk. Prognosen den bygger på ett viktat medel för papper, plast, metall och glas för privat bruk. Och den procentuella höjningen den är utifrån avgifter som gäller från 1 januari 2025. Parametrar som styr kalkylen och prognosen det är volymen förpackningar som sätts på marknaden. Kommunernas utbyggnad av fastighetsnära insamling. Insamling på populära platser. Återvinningskostnader och värdet på det återvunna materialet som kommer tillbaks till avgiften. Vi vill nämna att det är viktigt att ha med sig att den här prognosen den är baserad på vad vi vet idag. Utfallet påverkas av kommunernas faktiska implementeringstakt av fastighetsnära och den kan variera. Avgiften påverkas också av den volym material som sätts på marknaden och som ska finansiera. Vi bedömer därför att osäkerheten i den här prognosen den är just nu så hög som uppåt 20%. Vi kan passa på att nämna att när det gäller förpackningar för annat än privat bruk och som bland annat finansierar verksamhetsinsamling behöver vi mer underlag och ber att få återkomma vid ett senare tillfälle med en prognos. Förpackningar, de finns ju för att skydda en produkt men också sälja en produkt. Förpackningsavgiften den finns för att täcka kostnaderna för insamling och återvinning. Här kommer våra rekommendationer för att hålla nere kostnaderna och minska miljöpåverkan. Rekommendationen den bygger i grunden på att det behöver finnas en god strategi kring företagets förpackningar. Hur ska man agera vid nya förpackningar? Hur ska man göra med de befintliga förpackningarna? Och beroende på var i värdekedjan just du befinner dig, ställa krav på leverantörer och kunder. Strategin den bör omfatta minst hur ni kan minimera förpackningar, minska förpackningsvolymen och designa för materialåtervinning. En materialåtervinningsbar förpackning har en lägre förpackningsavgift. På vår hemsida npa.se hittar du information om vårt erbjudande och hur vi kan stötta dig som producent. Där finns kontaktuppgifter till oss och underlag som hjälper dig i din förpackningsredovisning.
Vi vill slå ett slag för de verktyg som vi har och som enligt vår senaste kundundersökning visar att man kan hitta de flesta svaren i. Idag har vi pratat om vad som ligger bakom kostnaderna och förpackningsavgifterna. Vi har också redogjort för vad som ligger till grund för förpackningsavgiften och hur avgiftsutvecklingen framåt bedöms just nu. Slutligen har vi delat övergripande råd på vad du som producent kan göra. Och vi hoppas att vi har gjort er mer uppmärksamma på de ökade kostnaderna för producentansvaret och att ni med det här har en tydligare bild inför kommande budgetarbete. Har du någon fråga kring producentansvaret? Läs då på vår hemsida och självklart får du höra av dig till Näringslivets producentansvars producentservice på den här mejladressen. Från oss till er ett stort tack för att ni har lyssnat och vi önskar er en fortsatt bra dag.